Men vad bra att de hade ställt fram sån här sprit. Benke är redan här. Jag vet inte. Benke! Jag hoppas alla är friska, att alla är krya och är på tårna. Det tycker jag verkligen. Man borde ju vara det. Nu är det första gången vi ska vara allihopa. Och inte nog att jag har längtat efter alla väldigt mycket, så är jag väldigt spänd på liksom hur det ska bli. För det kommer ju inte bli som man har tänkt sig, det är det enda man kan vara säker på. Emily! Emily! Ah! Jimmy! Jimmy, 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 Jimmy! Älsklingar! Nej, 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 nej! Inga kramar! Nej, nej, nej! Är det så? Okej, vi gör så här. Hej! Vad fint att se er! Ja, kul! Åh, jag har verkligen saknat er! Ja, verkligen! Roligt! Hallå, i stugan! Hallå! Det första hon gör det är att hon går fram och omfamnar mig. Alltså jag stod där och blev alldeles kall inombords och jag försökte hålla god min. Men det var något fruktansvärt var det. Det var som att omfamna döden. Jag såg dig, jag var på andra sidan gatan. Vad, nu? Eller? Ja, jag ropade dig. Emily, Emily, Emily. Nej, missade. Du gör det inte? Nej. Ja. Jag tror att han trodde på att jag inte kände igen honom. Det var ganska övertygande. Du får gå och öppna. Han har glömt koden, han har varit här så lite. Han har väl lärt sig det. För mig var det att bara stå där utanför och känna att jag kan inte koden var liksom som en nyckel till hela grejen. Jag känner att jag har tappat det. Jag har tappat de liksom siffrorna för att komma in i det. Men jag tänkte att okej, okay, man kan få hjälp. Men gud vad fin du är. Den där brukar jag ha i snödroppningsscenen. Ja, sen kom ju Fredrik också. Han var ju som ett spöke i det konstiga lakanet. Han har ju sytt några konstiga kläder. Jag bara så här, herregud, det här är som en IS-mulla liksom som står på Hornsgatan liksom. Okej. Hallå! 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 Alltså att få träffa alla. Ja. Det är ju det som är teatern, det här förenandet. Åh! Oh! Nu kommer jag! Nej! Bra! Sluta! Där är han. Kom fan, vi går! Vi kör igång, alltså det finns ju ingenting, ingen tid att vänta. Nej, kom igen, nu kör vi! Det är verkligen mycket. Jag hör att alla är där så tänker jag att jag måste komma med som en kraft. Så att de ska sugas med i den här virvelvinden liksom. Då får vi en bra start på det här. Så kommer du bara sitta. Här är vi. Wow. Men det är typ första rutmönstret här också. Det är ju som i Grekland. På stränderna. Då har de gjort så här för att man ska hålla avstånd från varandra. Aha. Skitsmart. Exakt. Vi kör lite samma grej här. Ja, jag drar dit om en vecka, Kjellin. Och sen så tycker jag också att det är väldigt viktigt att man liksom bidrar nu och att jag kan starta upp ekonomin i olika länder liksom. Att man på något sätt så här kan vara första man ut och hjälpa till. Ta bara en som är ledig. Är det en ruta som är sedan tidigare eller är det en ny ruta där? Eller jag vet. Nej men det är, de är nya så det är bara, kör där. Ta vilken ruta som helst sa han till oss och jag gick och tog en ruta. Och den som kom bredvid min ruta, det var ju Fredrik. Och jag vet faktiskt att Fredrik har varit väldigt, väldigt sjuk. Blek som han är. Emily. Ja? Kan vi byta? Ja, absolut. Självklart. Inga problem. Okej. Ja, då har vi varsin ruta helt enkelt. Så att vi är här, vi ska repetera och dra igenom Kairo-scenen.
Och sen så löser de den här 200-tjejen. Ni vet ju, ni har alla, liksom, alla era individuella spår. Jag ritade en emoji, en sån här blink-emoji. Och jag är ganska bra på att rita, det är många som har sagt det. Tog foto på det och skickade till henne. Och jag märkte direkt så här, när han stod där, att hon tänkte så här: fan vad smart han är. Sen så efter det så tar vi en liten, liten fika. Okej, vad är det här för någon? Liksom en stroke emoji i sand. Vi ska kolla på ljuset, ja. Nej, men hon har ju bjudit mig till Grekland. Så jag vill att hon ska känna att nu tackar jag ja. Yes. Är du med, Kjell? Alltid med. Född med. Ja. Är vi redo att dra igång? Ja. Bara gå rätt på rep, liksom. Men vi måste värma upp, Henke. Vi måste få värma upp. Du, Kalle, jag ser att du har ju handskar på dig. Ja. Ja. Ja, det var intressant. Det är ju vad de vill att du ska. Vilka då? Man får ju läsa lite mellan raderna. Alltså jag har ju läst på ganska mycket och det har ju visat sig att det finns liksom, jag vet inte jag ska, hur långt ska jag backa? Alltså ta Världshälsoorganisationens deras logga. Om du tänker trekanten som är där. Vad står trekanten för? Emily. Illuminati. Okay. Ja, men okej, okay. Men du kan bara fortsätta vara i förnekelse, för det är också vad de skulle vilja. Det är precis så här som de vill att vi ska. Jag försökte förklara, får man väl säga, det här med vad som ligger bakom corona. Och då förstår man att nej, det är klart att det inte finns någon corona. Det är ett sätt för globalisterna att de ska kunna fortsätta. Ja, okej. Okay. Är det bara jag som tycker att det här är helt befängt att han ska ha dem? Sen kommer vaccinet, vi får vaccinet. Vi kopplas upp mot 5G och så har de kontroll. Det finns ingen corona, det är det jag försöker säga. Så du kan ju gå med dina, för det är globalisternas sätt att försöka kontrollera. I love her. Men det där analytiska draget, det tycker jag, det hade hon inte innan corona. Det är någonting som har kommit nu. Alltså, jag tycker det är en jättefin grej att så här, alltså den svenska metoden, att så här, man rekommenderar grejer, det är inga förbud, utan det är ett eget ansvar vi har i de här väldigt märkliga, svåra tiderna. Så om nu Pelle vill ha en jättekondom på sig så är det lugnt. Liksom. Men vad är den svenska metoden? Vad menar du? Nej, men att man rekommenderar. Vi har i hela världen per capita. Ja, men lite sving får man räkna med. Du har ju släktingar i Iran, vad fan vet man? Men jag har inte varit där. Hur ska jag, alltså, man får inte corona på telefon. Iran, de håller ihop. Liksom, de skickar varor till varandra. Och filtar och tomater och allt möjligt. Alltså, det är väl klart att det finns en smittorisk när man för in saker i vårt land. Det gamla gubbar blir trygga av plast. Låt han bara vara. Vi har filtar. De har filtar. Ingen behöver skicka någon jävla filt till varandra. Så fuck you. Pelle. Absolut. Det blir lite så här konfliktigt nu, men jag tycker att det är härligt. Jag tycker att det river upp någonting. Jag går igång på det. Jag blir pigg, jag blir fräsch, jag vill göra saker. Ja, men man märker ju direkt på skådelsen att det är nerver inblandat. Liksom. Så att då måste jag vara det här isblocket i mitten bland de här rutorna som smälter ut liksom och lägger mig emellan. Liksom. Nu kör vi den här uppvärmningen som Gunilla var inne på. Ja. Emily kanske börjar, du gör ditt move. Yes. Alla hänger på till det. Yes. Alla följer Emily till Grekland. Till Grekland. Ja. Okej, okay, så blir det här då. Då börjar jag. Okej. Okay. Oh, Emily. Boxy, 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 boxy. Boxy, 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 kämpa. Repa. Vi tar det helt från början då. Gunilla kommer ju in här borta. Kolla mig runt så. Precis. Och där kommer Emily först med paraplyet. Så går du? Yes. Så. Där så är det steg ett. Som bjuder på kakor. Och försök inte dölja då så att du kommer med ryggen precis framför. Aha, jag så kameran. Fan, jag glömmer bort att jag tror det är publik. Två meter. Ska inte Fredrik vara med i det här alls? Jo, Fredrik. Vi bara väntar på, kan du vara med så att du ser scenariot, så kan du känna, du kommer säkert få en impuls där du vill gå in. Ja, men det är tufft med Fredrik på något sätt, för att det är som att allt jag gör är bara dåligt, allting är bara skit. Jag tror att han helst av allt inte skulle vilja vara, så känns det liksom. Det är paraplyet, sen kommer muggen,
Sen kommer hårspännet. Jag såg det som en möjlighet att vara ärlig, på ett ärligt sätt upptäcka rummet. Och när jag såg den här stegen så tänkte jag, nej men vi är alla i samma båt. Och jag ska bara bestämma då var jag ska vara på båten. Ska man kanske vara på masten? Och det var så stegen kom upp, som att det var ett rep upp mot en ljusare tillvaro. Och jag hoppades kanske att det skulle ge att jag kunde ha någonting att bidra med. Mer än liksom den här. Och då kommer Kjell med rosen här ju och ska lämna över den till Gunilla. Men jag tänkte, kan inte jag, alltså jag gör snurr, jag ger den till Emily. Jaha, vadå? Nej men jag tänkte det blir en snygg grej liksom att jag kommer till rosen, med rosen till Emily istället. Ja. Så flyttar man ju fokus hit tänker jag liksom, ja. Att det blir liksom. Och jag märkte när jag bara föreslog idén så var det lite som att liksom Emily bara så här. Det funkar ju för mig. Varför ska han ge en ful jävla plastros till mig? Alltså skulle jag bli så här, åh gud vad glad jag blir Käbbly att du ger en ros till mig. Vad tar jag vägen sen direktören? Sen driver du vidare dit. Är han direktör? Jag visste inte det. Nej, då kan jag vara vice direktör. Ja, det kan vara. Vi har ju samma rapport. Jag skulle säga att ni är ganska lika. Ja. Lika coola. Henke och Benke. Ni vet att jag... En sak som är så fantastiskt fint med Melis, det är att hon ser saker och ting som ingen annan ser. Och det är bland annat hur lika jag och Benke är. Trots hennes konspirationsteorier så kan jag ändå känna liksom att så här, nu kanske jag har två. Nu är det mellan Melis och Emily. Eller kanske både och. Jag har ju tid. Med vagnen också, eller? Ja, precis. Och då kommer... Pelle, har du... Jäklar. Det är kamel. Nej, jag bara mindes att du hade gjort en specialare där. Ja, det måste bara... Fan också, måste splitta. Det är ju som att pilla på den här, va? Pelle Langer. Den här skolklassen här förra veckan. Nej, det var ju en skolklass här. Jag hade ju så här skådespelarsamtal med dem. Ja, men det kan ju inte vi. Någon kanske har rört den. Nej, de har inte pillat på den där. Jag kände fullkomlig, fruktansvärd panik. Jävla skit. Jag hade svårt att andas så jag var tvungen att spotta ut allt den här saliven. Men du, vänta här nu. Du kan inte spotta däremot. Något då fick jag kritik för att jag gick och spottade, men jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Alltså jag... Det var något fruktansvärt. Det var en nära döden upplevelse var det. Vänta, vi gör så här då. Så. Varenda unge slickade på den här jävla trombonen. Och självklart så var det bara att jag sa så för att jag ville jävlas med honom. Fan, han håller på med den här med iranska filtargrejen. Det går för fort nu. Det var bra. Du kommer... Ja, du skulle ju torka mig runt munnen. De känns helt oförberedda att de inte har förstått liksom. Det är... De pratar i munnen på varandra, det liksom stoppar upp hela tiden. Det kan man inte bara göra så här och hålla käften liksom en gång från början till kanske slut. Och det får bli fel. Nej, men man ska liksom prata innan om hur man ska göra någonting, hur det ska gå fel eller vad man ska prata om. Alltså, jag vet inte hur jag ska säga det, men de är lite lata kanske. Att de inte orkar liksom. Wow. Du bara kör nu. Ja, men hade så jävla mycket energi liksom. Och då känns det så tråkigt när man kommer och bara boom, ska vi riva ett hus? Och de bara, vi vilar lite först. Ja, det är liksom ingenting som studsar fram och tillbaka. Det där är eller hur? Att man liksom. Sen så var det att hon plötsligt bara vände sig om till mig och så ser jag hennes stora mun. Då jag ser liksom in i hennes halsmandlar och så spottade saliv på mig så att det... I love you! Fy fan vad härligt! Alltså, och jag blev ju fullständigt liksom, jag, det var nästan så att jag skulle kunna klappa till den. Ja, och masken, och då kommer Ulrika Sväng. Där! Här är det. Allting ska vara här. Ja.
jag vet inte vad, jag känner att jag måste ta mig hit liksom. Och nu är jag redo att göra någonting. Underbart. Kavajen, vi kör kavajen. Ja, okay. Är du klar? Okay. Och han såg precis ut så där som de gjorde på den där Kairobasaren. Yes, fan vad nice. Det är ju jättebra! Alltså, briljant! Super! Briljant, ja, av sig själv. Fredrik! Men stanna, Fredrik! Vad gör han nu? Är den på? Okej. Jag tror det hände precis. Jag tror vi har landat liksom. Och den har landat! Apollo 13, månen inom räckhåll. Och jag är med. Jag är med och jag tror att det finns en plats. Där, då tar du den. Snyggt. Yes. Putt. Jag kom för nära. Kom du för nära? Ja. Ja, ta den. Ja, jag känner du är beredd med från månen. Ja, kom där då. Nej. Alltså jag precis på den sidan. Jo, jag har hållit på och repa det här konståkningshoppet och det har liksom inte funkat. Det har liksom inte funkat som det brukar. Okej, men då tycker jag vi gör det i ordning för... Hörrni, lyssna lite. Nu måste vi... Nu kommer han snart. Eller alltså det här besöket jag snackade om. Jesper Larsson kommer hit. Han har med sig folk från Stockholms stad. Jag vill inte säga någonting innan bara för att det känns som att jag har lagt... Det är fantastiskt. Det är lite av en press, men jag tror att ni kommer att må bra det. Ni är som bäst när det gäller också. Plus att vi... Det är jävligt, jag måste bara säga det. Det är jävligt viktigt det här med 2 meter. Det är A och O alltså. Exakt. Så att... vad fan, nu byter vi om. Nu gör vi så ordning. Och så taggar vi bara upp och så kör vi. Jaha, nu ska Jesper komma också. Våran vd, Jesper Larsson. Nej, men det är ju jättespännande. Får man ju se honom någon gång. Vad har vi att visa upp? Jesper Larsson ska komma. VD, ny VD på Kulturhuset Stadsteatern. Slips och hela skiten. De ska komma och titta på oss. Wow! Och jag bara känner så här. Bring it on. Tack, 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 tack. För mig så här, det är min framtid på teatern. Om jag... blåa det här liksom, då är jag bara hej då. Då kommer jag få jobba på, inte vet jag, kan inte komma på Västerås konserthus liksom. Kan inte tänka mig något värre. Kommer vi ihåg vad det är vi ska göra nu? Ja, men det kommer, absolut. Du litar på dig själv nu. Det vet du att du kan göra. Jag längtar efter en kartong. Jag tar det säkra före det osäkra och jag sprittar in hela mig själv. Fan, vad taggad jag är alltså. Men du vet att du kan inte köra i handskarna. Ja, men jag pratade med Benke, han sa att det var helt okej. Alltså, på riktigt, jag kommer att lacka ur snart och jag menar det. Nu får du fan skärpa dig. Jag kan inte behöva säga till varje gång. Men gud, vad är det som... Därför att vi ska försöka respektera den här regeln. Vilken regel? 2-metersregeln! Jaha, vad är det? Jesus, ja men det blir... Det är ganska hård press. Jag vill inte svika heller. Jag vill inte svika. När jag vet att det är såna... Alltså det är... Benke räknar med mig. Okej, då välkommen. Tack. Kom in här. Hej. Yes. Jag har med mig lite gäster här från Stockholms stad. Och vi, alltså det är så grymt att vara här, äntligen. Detta är alltså en av de ruffigaste teaterna som finns i Stockholm, teatertribunalen som vi befinner oss i, som vi nu hyr in oss i för att kunna klara av den här utflytten. Och, han ser ju bra ut för sin ålder. Ja, nej, vad sa han? Alltså, såna där herrar med röda slipsar, vad de säger, det går in genom det örat och ut genom det. Jag kommer inte ihåg vad han sa. Jag var bara inriktad på Kairo Bazaar och... det gemensamma arbetet. Alltså shit, ni har ställt om, ni skulle ha spelat live, så blev inte det.
Jag är så stolt över det som ni har liksom bara lyckats växla tempo och positivt, liksom att du har kunnat liksom tänka nytt i detta är jättekul. Så vi är så spända på att få se vad det här är som ni har gjort nu. Så att, för vi ska få se en stund, eller hur? Ja, vi ska få se. Ja. Är ni redo? Ja. Ja, men jag vill ju att det här att Jesper ska se det här liksom geniala med den här 2-metersteatern och avståndet och att han kanske läser in någonting där i mellanrummet som jag hoppas att folk ska se. Vi ställer upp på plats och så ska jag starta musiken bara. Så, Peter Brooks, Empty Stage. Jag har vidareutvecklat det begreppet. Den tomma scenen, helt utan skådespelare. Och varsågoda! Basaren i Kairo. Hon bjuder på kakor. Jag längtar redan hem till hotellet. Och du ska få träffa Arat. Han kommer snart. Åh, jättevarmt. Åh, jag känner mig helt fel. Where do you come from, lady? Lady. Åh. Så var jag knäpptyst. Sen börjar jag räkna. Och jag hinner räkna till 140. När Jesper öppnar sin mun. Och läpparna, liksom, de är så här kladdiga. Det här var verkligen... vilken smäll! Otroligt. Det är liksom som... Det är som man fick hela livet presenterat för sig på en gång. Det är som min barndom, alltså det är liksom allting som ett kaleidoskop och hur ni får in allt igen liksom ett ögonblick. Det blev liksom typ som det värsta jag gjort i hela mitt liv. Alltså jag skämde så fruktansvärt mycket. Alltså det kändes som att jag bara ville duscha liksom. Bara duscha kallt. Det är konst, det är alltså verkligen konstnärer som skapar framför våra ögon. I ett rum som det här. Fantastiskt. Benke. Det. Tack. Det är ju hans uppgift också. Att ljuga. Det är ju sådana där vice direktörer. Det är ju deras jobb. Tack. Mm. Tack. Hej. Ja. Jag vet inte om det är någon slags tomhet i luften, i atmosfären, och Benke försvinner in i en märklig tystnad bakom någon pelare. Det är någonting som har hänt här. Först fattade jag faktiskt inte vad det var, utan det bara, så här, men nu gick ljudet igång och så fattade jag sen att det hade Fredrik som har gått och sagt på musiken. Ah, han började dansa. Han började dansa. Och då
var några sekunder som jag tänkte så här, han i de här IS-kläderna håller på att dansa till techno, det är bara för jävla sjukt liksom. Första gången jag ser ett leende på Fredriks läppar. Helvete satan, vilken jävla snubbe! Det var liksom som att jag för första gången kände så här, att det är det här vi jobbar med. Det är det här som är det intressanta. Jag tycker att den här krisen har fört oss närmare. Yeah! Riktigt nära faktiskt.